Sen i kvällen började mina vänner bli så där skönt småfulla som man lätt blir en fredagkväll efter en lång och hård arbetsvecka. Jag tyckte att mer synd om mig själv. Och det här lade den uppmärksamma världen till jag märke till. Då de andra var ute och rökte för 7:e gången stannade han inne med mig. Vi pratade en stund och vännen beklagade att jag inte kunde njuta av vinet. Sen sken han upp och sa att han visste hur han skulle rädda min kväll och försvann ut i ett annat rum. När han kom tillbaka hade han rullat en liten joint som han stolt räckte mig som ett slags tröst och kompensation för att rödvin fanns på den förbjudna listan. Hur mycket hänger bloggen och boken ihop? Hittar man dina texter, liksom, kan man spåra dig i bloggen om man läser den bakåt? Om man har läst bloggen så känner man nog igen sig mycket, men boken är mera lite sådana behind the scenes eller det där extra materialet på DVD:n. Och bloggen är ju ett helt otroligt marknadsföringsverktyg. Det är ju fantastiskt och man får ju på ett helt annat sätt en personlig kontakt med människor, med liksom massor av människor som aldrig ska ha möjlighet